Rönningeby ligger i naturreservatet vid Rönningesjön och är ett av Täby kommuns största utflyktsmål. Det är en levande lantbruks- och kulturby. Kom hit och njut av miljön. En upplevelse för kropp och själ och ett äventyr för alla barn. Skavlötens motionsgård är Täby kommuns största friluftsanläggning. Den ligger vid norra änden av Rönningesjön. Här finns flera motionsspår. Ett elljusspår, ett utegym, en badplats och mycket mer. Området ingår i södra Rönning och Skavlötens naturreservat med både natur- och kulturvärden. Välkommen ut i naturen!